Oh my god! Nu kör vi igång. Nu är vi redo att gå mot nästa fenomen, tror jag. Och det var ju hit vi på väg. Vi är på väg mot Soras domain. Jag tittar åt fel håll. Det är till och med ditåt. Så det är frågan om vi ska flyga över eller ska man... Ja, men det här, vi är ganska långt upp. Vi kan bara klättra. Det är inga problem. Så, jag är på väg mot nästa ställe. Det blir väldigt spännande. Och vi har med Sora att göra den här gången. Så det blir väldigt spännande. Ja, oh, men det kommer ju bra, Dogasilla. Du fick ju första svaret som en dröm. Living the dream. Ja, men bra. Hej YouTube. Hej YouTube. Hej YouTube. Det är bra. Det är bra. Det är bra. Ner. Vad? Här. Nani. What? Below. Här någonstans. What? What? Why are you lying to me? Fortfarande below. Okej. Okay. Ah, ja, men vi är för det så säger. Prenumerera på mustaschen, jag säger ju det. Det är bra. Visdomsord. Det är bra grejer. Här har vi det. Här har vi Soras domain. Åh, äntligen. Känns bra att vara tillbaka. Jag har inte varit här sedan jag körde Tears of the Kingdom, så det här är fantastiskt. Regnar det lera här? Oh. Oh. Okej. Vi måste simma upp där. Vi måste få tag på en Sora armor så vi ska simma upp i den här... Det här lilla vattenfallet här. Japp, japp, japp. Japp, japp, japp. Mogwork Shrine. Let's go. Vi börjar med att köra. Vi gör en sån. Jag ångrar ingenting. Vad spännande. Reservatet där har jag hänt någonting med. Ser ut som där uppe till, där ner till höger. Det blir spännande. Ska vi se vad som har hänt här riktigt. The power of water. Okej. Okay. Kraften. Vattens kraft. Okej. Okay. Vattenkraften. Okej, okay, så... Vad är det här för någonting? Okej. Okay. Ah. Vi har också på att spela nu. Det är bra. Det är bra grejer. Här... det här blir spännande. Är det massa... Det är tyngder kanske? Nej, det är inte. Det här är ju elektriska grejer, va? Eller? Nej. Okej. Okay. Jag har ingen aning. Vi kollar vad det hittat, va? Jag hoppas att få matmärkt. Ja, men okej. Okay. Jag förstår. Jag ser. Jag förstår. The power of water. I get it now. Vad är det här då? Oh, en kista! Ja, vi kanske ska ladda den där med elektricitet då. Vattenkraft! Det kanske man kan ladda med elektricitet då. Det kan ju vara lite, cool idé. Cool idé! Du-du-du-du-du-du-du. Känns ju verkligen som att det blir som en cell här. Ett battery. Battery power. Åh, kolla! No way! Ha! Huh. Där ser man! What? Ah. Kan man lägga dit den här kistan kanske? Vänta nu här. Nu får vi vänta här lite grann. Jag tar inte kistan. Lägg den emellan. Sån är jag. Yeah. Let's a freaking go. Det gick väldigt fort där, men det tycker jag inte om. Och... Där kanske. Sen ska jag väl i och för sig kanske över här också. Ja. Ah! Jag ångrar ingenting! Ah! Nej! Oh god! Oh my god. En opal! Jag ångrar allt. Det där var så ovärt. Oh my...
Ja, det slutade precis med bra. Nej, jag kunde ha gjort typ lyfta upp den i luften eller flytta på den med mina andra krafter. Det är så att jag alltid ska göra den dumma vägen. I don't know. Ah, vad dumt. Let's go. Ej. Damme boy, vad är det här? Vad ska vi göra med den här nu då? Ah, I see. You're not alone. Tack. Jag har bara otur när jag tänker, brukar jag säga. Dannevägen är den bästa vägen. I know. Let's go! Elektricitet, alltså. Det var ju spännande. Vilken grej. I den här världen! Let's go! Wow. Yeah! Jag undrar om jag har råd med till hjärta för övrigt. Det borde jag ha nu. Ja, två. Jag har råd med två hjärtan. Let's go! Ja, det kanske är på tiden då. Kanske dags innan vi kunde gå in mot Sora's questen. Massa main story stuff. Main story stuff. Det blir nice. Very nice. Men nu är vi då kanske vi kan ha, nu, då måste ju vara smart om någon lagt en sån här liten eller en sån här möjlighet, va? Ja. Klart de gjorde det. Annars ska vi ta Sora's domain teleporter så där liksom. Hallå! Hallå! Oh. Nej, jag förstår det. Det är lätt att fastna. Oh! Hej! Oh, du är ny. Oh, Chroma. Okej, okay. Eller vem är Chroma? Den andra, det är höger Chroma, okej. Okay. Oh nej, alla måste behandlas just nu. Men vi har inte upp alla våran splash fruit. Ja, vi måste ha mer splash fruit för att kunna behandla alla. Ha? Nej men, du är en resare. Jaså, sludge faller ner överallt och det är inte bra kan jag säga. Så allting täcks med här. Oh, Jesus. Och den här, just den här statyn här är väldigt viktig för Sora's domain. Ja, vi måste bort med all sludge. Ja, men jag har sådana där tror jag. Kolla nu. Tror jag har... Jag har inte använt upp dem så. Jag har dem någonstans. Där har vi, kolla. Ja! Ja, en till, okej. Okay. Agerat. Ja, det där är inte Mifa, det är Sion. Ha. Huh. Sion, nämen. Åh, slammet är borta nu. Du lyckades tvätta bort den. Så att syn där är tecken av hopp för Sora. Den är väldigt viktig för oss. Tack så mycket för att du rengjorde den. Den här statyn, den majestätiska formen av ett par som jobbade och räddade våran domain en gång i tiden. Nani! Det är ju jag! Ja, precis. Och prins Sidon och hans absolut bästa vän, herr Link. Ja, men det är ju jag. Åh, oh, visst är de häftiga. Jag önskar jag kunde möta honom en dag. Du är ganska lik han, Hylian, hjälten här. Du har samma ögon också. Och så har du på de där hjältekläderna. Ha, och svärdsman. Men vänta här lite grann. Det är jag som är lik. Ja, det lät awesome där, va? Coolt med den cosplayen. 9 september blir awesome. Då kommer utrustning. All right, okej. Okay. Spännande ju. Det kommer att spela. Jo, jag sa det. Vad kul. Kul där, va? Men du, är du Link? Nani? Nej, men var försiktig nu, Chroma. Ja, visst. Det var häftigt, måste jag säga. Ja, vi ber om ursäkt. Ja, det är du, herr Link. Ja, vi måste ju komma hit i alla fall. Och prins Sidon, ursäkta mig, men jag är förlovad med honom. Nej, men Jonah, okej. Okay. Ja, vad kul att träffa dig, herr Link. Jag tyckte det var konstigt att hon hade värsta... Hon hade, sa några ord och grejer. Jag tänkte att hon var Nicky Cat här. All right. Åh, jag hörde du ska resa med prinsessan Zelda. Men varför får du hit? Jag har hört att det är problem på gång. Ja, visst. Och hon fastnade under där. Ja, okej. Okay. Ja, undersök hur mycket du vill. Jag har en idé. Du kanske kan gå och träffa Sidon också. Han skulle säkert bli jätteglad att se dig. Han är uppe i Miffas court. Åh. Look at this peak of the poem. Okej. Okay. Åh, de har döpt. Okej, okay. Coolt. Miffa. Kan inte jag cosplaya? Nej.
Jag är inte så mycket cosplayer. Jag har gjort det någon gång, men när jag var på Nordsken gjorde det. Jag var cosplayer som en Mandalorian. Det var very nice. Efter att se dem kanske du kan möta mig i Infirmary floor above. Okej, okay, sure. I will do it. Very nice. The slud-covered statue. Awesome. Very nice. Seedon of the Sora. Okej. Jonas Frob. Okej. Okay. Kan jag köpa så Splash Blues här? Det tror jag inte. Man kan köpa pilbågar. Eller pilar, inte pilbågar. Men. Ah, jag köper alla. Jag kan alltid ha mer pilar. Det här? Ja. Oh. Okej, okay, jag säljer ingenting. Det är fine. All right, vi tar oss upp mot dit upp då. Men det hade ju varit bra med en... Det hade varit väldigt bra med möjlighet att simma upp vattenpalmen. Jag tycker inte att Link kan prata med vem som helst. Men det blir cutscene så säger jag att det gjorde. Ja, precis. Ja, men han det är liksom det är speciellt läge. Det är det jag tänker. Oh, så mycket sludge. Alltså, gross. Very gross. Kan vi... Hur tar vi oss upp då? Jag har ingen sore armor. Vi sa inte det. Nej. Nej, jag har, nej, precis. Jag har den där, men den gör ju inte att jag kan simma upp för någonting. Simma upp för någon vattenfall, inte. Nej. Det är lugnt. My god. Åh, så mycket sludge överallt. Åh, vattenfall! Mm. Ja då. Hur har jag tänkt med det här då? Ska jag... ta mig upp där? Isblock, det känns ju lovande. Jag försöker ta mig upp där. Det får vi försöka på. Det blir bra. Jag är hoppfull. Kan jag ens ta mig upp där i och för sig? Det är väldigt lågt vatten här. Oops. Kom on. Där har vi den. Let's go. Yeah. Ah, drömmen. En till. Ah, kom igen. Come on, man. Okej då. Jag försöker bara lära mig. Jag använder det där mer än vad jag är van vid. Åh, där var den. Kom igen. Come on. Där var den. Du reagerade. Come on. Där har vi den. Wee! Det var jättevärt det. Oj, vad det var värt det. Okej, men här då. Ja, just det. Jag glömde bort hjärtan igen. Oh no. Gosh dang it. Ska alltid glömma bort att fixa nya hjärtan. Yeah, let's go. Vart är det vi ska? Vi ska ännu längre upp. Oh my lord. Sidon. Jag kan inte bara flyga hit istället. Det hade varit mycket, mycket bättre. A shrine nearby. Nämen. Oh. Very exciting. Nämen. Ännu mer upp. Ännu mer upp. Lösa det. Jupp. Yeah. Oh. Men. Okej. Okay. Där har vi den. Let's go. Upp på toppen. Så skönt man kan göra det här nu istället för bara klättra. Alltså. Kan inte Tulen bara skjuta upp på ett vindestält? Ja, man tycker ju det. Men jag tror Tulen missuppfattade den där uppgiften som... Som de ska göra. Du ska lära dig en ny skill. Tulen bara, åt sidan! Nej, uppåt. Åt sidan! Okej, ja, det blir bra. Det här var bra. Det är ett shrine här någonstans alltså. Above! Hej, Bampus. My god. Kan jag... Come on. För brett. Ja, det är bara att köra. Här kan vi stå. Bra.
Ja! Och här kan vi stå, eller hur? Oh god, oh god, oh god, oh god. Jag ångrar allting. Men det är precis här. Det kan gå bra. Stå här. Åh nej. Åh nej, okej. Gosh darn it. Oh my god. När ska du skaffa video? Jag vet inte vad video är, så... Inga spoilers. Vad det nu innebär. My god. My god. Pop, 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 pop. Och du, nu är vi högt upp. Jag tror vi kör en vanlig klättrare. Det blir bra. Det bygger sig. Det är ett shrine här. Det är väl säkert att man ska ta sig runt snabbare. Jag har ju visst en torn i närheten. Relativt nära. Så jag skulle kunna åka med istället så. När ska jag till Gerudo? Jag vet inte. Jag har inte bestämt det än. Nu är vi i Sora. My god. Det löser sig. Vi är en sak i taget. En sak i taget. Här måste vi kunna stå. Yes. Så någonting. Tjena Amanda, nej då, nej, my god. Hur är läget Tony boy? Tony boy. Oj, oj, oj. Firewolf, nani. Tjena där, hur är läget? Firewolf, inte illa alls. My god. Har du lyckats undvika spoilers? Ganska bra faktiskt. Jag har undvikit spoilers. Alla stora spoilers hittills. Jag har fortfarande ingen aning. Jag vet vad det är för power man får efter man är klar med Gerudo Valley. Den power-upen vet jag, men jag brukar än säga det för att jag gör videos på det här också. Så jag vill inte att alla som... Om man då har följt mig så ska man inte få veta. Men det har jag fått veta på ett annat... på villvägar. Så, oj, här är det. Okej. Okay. Men vadå, det vill bara kasta sån här då? Ja. Yeah. Så det är very nice. Sen är det väl att jag inte söker upp så mycket information heller. Så undviker man mycket spoilers. Så ja. Very nice. Very cool. Det är lite seg sådär. Jo, men jag är också definitivt seg. Jag har sovit extremt dåligt de senaste dagarna. Men man är åtminstone kunnat vila upp sig från att inte jobba. Så det är ju skönt. Stämpla in väldigt snyggt. Vad heter shrinet sa vi? Ja, ah, det är mid där. Okej, okay, vi ska upp i luften. I get it. Och så ska vi flyga omkring på dem. I get it. Kan man göra så här? Nej, fel knapp. Ja! Blup. Tackar. Vart har vi något vi är ute efter nu då? Ja, ah, vi vill bara dit bort. Okej. Okay. Sure. Okej. Okay. Finns det någon... finns det någonting nice? Okej. Okay. Men det här händer grejer. Vi gör väl så här då. Och så sen bara... Bam. Och så bara... Bam. Och så bara... Wabam. Gör vi så här? Åh. Oh. Nej, okej. Okay. Nej, men så för mig är det bra. Taggad på lite Zelda nu. Har verkligen helt undvikit typ inspelning till YouTube. Och jag har helt undvikit allt produktivt i det jag håller på med. Så jag har verkligen varit så här bara, nu ska jag bara chilla. Så det har varit väldigt skönt. Väldigt, väldigt relaxing kan man väl säga. Oj, vad den här var långsam. Så man är på gott humör. Nu känns det jättebra att vara tillbaka och spela lite mer nu också. Jag gillar ju verkligen Zelda, va? Det är väldigt trevligt spel. Fanns det, vart är kistan här inne? Det måste finnas en kista någonstans. Ja, jag trodde det var en väg in under, men det är ljuset, okej. Okay. Det här var ett långt shrine. All right, all right.
right, right. Då är kistan där uppe. I bet on it. Upp här? Nej, det var inte där, okej. Åh, tror jag inte bett någonting på det. Uff, vilken tur. Där uppe däremot. Yes. Där ja. Good old times. Tackar. Ja. Opal. Alltid opal. Ah, okej, okay, yeah, men det var ju all right. Tack. vad är det jag vill göra här nu då? Vad gör den där? Jag kanske slår ut, eller? Den skjuter ut. Okej. Okay. Okej, okay. Men vi kan väl göra en liten väg här kanske då. Det blir ju bra. Hej, Jossi boy. My god, hur är läget? Neråt där kanske. Och så sätter vi den där typ lite neråt så. My god. Ossi, my boy. Vi prövar. Det här blir spännande. Jo då, på gott humör. Taggad för dagen. Ah, okej. Okay. Lite längre. Så. Tror inte det här känns jättebra, men vi prövar. Vi måste pröva. Så. Du tog sista chansen igår. Nice. Bra jobbat. Hua. Jag har många kvar. Oh no, okej. Okay. Gör vi så här? Det gör vi inte alls det. Gör så här. Så då. Nu prövar vi igen. Och hia! Nej. Alltså jag kan ju bara kötta på den och göra massa andra grejer. Men det här känns som det de vill man ska göra. Så de vill ju att man ska göra det här. Men man kan ju definitivt göra andra metoder. Det känns bara som att det här var den roligaste metoden. Tog många timmar, det förstår jag. Känns inte som att det här känns som att det är någonting som blir lite off här. Nu ska vi se. Den får inte tillräckligt mycket fart. Kan du den där? Jo, vad måste jag få? Jag kan ju vinkla, alltså inte, jag kan göra lite så där, alltså som att den ligger mot kanten lite grann, men den får för lite fart här just nu, så det känns inte helt rätt. Jag kan ju sådär bygga plattformen och bara ta mig över liksom. Kanske studs. Ja, jag tänker att den kanske ska fara mellan. Det var det jag funderade på, måste ta loss igen och så får jag. Ja, vart den ska falla, där den faller ner sen, då kan den istället fara på den. Då kanske, precis. Så det var det jag tänkte, men jag hade hoppats att det skulle vara, det kändes kul att göra det här. Det är så galen, jag tänkte att något var kul, det är crazy, I know. Jag prövar lägga den typ här borta då. I don't know. Typ här. Prövar. Det blir spännande, let's go. Ner här? Nej, alldeles för långt hitåt. Är ditåt snarare. Det far lite mer här. Men jag tror, alltså det kommer måste fara ännu längre. Det är som grejen. Så det här känns inte. För det kommer bara rulla av den här då. Så kommer det rulla ner där borta.
Oh. Ja, men jag måste ha ett block till. Gosh dang it. Nu kommer jag bryta. Det blir mer och mer så här ändå. Åh nej. Åh nej. Okej. Okay. Vi prövar. Whatever. Oj. Whoops. Mhm. Vi testar igen. Let's go. Bonk. Nu är det klart att jag flyttar tillbaka de här. De får jag dra dem här tidigt. Typ här kanske. Och så drar vi den här lite hitåt. Det kommer aldrig gå. Inte chans. Jag vill bara skriva. Jag kan ju bara flytta över den. Det är inget problem. Men man vill att det ska funka. Jag vill att det ska bli som det gjort meningen det ska göra. Liksom. Det är alldeles för långt. Det kommer aldrig förrän där. Jag har till blocken tidigare. Det har jag faktiskt i och för sig. Ah, jag kan ta den där till och med. Ja. Oops. Den här. Där måste vi inte den här ska falla ner då. Vänta. För kan man ju flytta den här så här då? Om man gör så här. Det här får vara den som skjuts upp ifrån. Om man gör så här då. Så den kvar i luften då, det gör den. Okej, bra. Precisely. Kolla nu. Och så, amen. Bygg bara till en bro med alla block och gå över med bollen. Fast det går inte. Det är för långt för det. Ja, men jag hämtar alla resterande. Jag åker med den här kanske, men det här känns roligare. Ja, nej. Det är precis så den går ner här. Kom igen. Nej. Det är inte alls precis. Det är väldigt inte precis. Okej. Okay. All right. Ja, vi struntar i det då. Då gör vi istället så här då. Jag på mitt sätt bara. Ja, vilken tur. Man vill ju skjuta ut den. Det är ju tanken. Då vill man ska göra så. Då vill jag göra det. Jag vill pröva i alla fall. Jag klarar allt. Jag försöker. I will try at least. Jag måste försöka. Så här. Så. Nej, det är fortfarande högt upp nu va? Där. Jag försöker klara allt. Precis. Jag måste försöka. Okej. Mhm. Lite till. Det är bara det över hela vägen ändå. Bara det där blocket gör ju typ all förändring i det där. My god. Nej! Bu. Sätt ner den här. Här, säger vi. Det blir mitten, det blir bra. Oh my god. Åh! Oh. Ja, men nu är det på gång. Jag ska flyga över sen också, tänkte jag. Vi gör så här. No. How shall it go? My god. Ah. Ah, nu får ni. Ah, okej. Okay. Nu får du också. Ah, ja. Nu får ni. Ah, ja, men det var ju bra. Den där, vad tänkte det här metallblocket gjorde ju väldigt stor skillnad. Ja, men så. Easy. Easy peasy. Lemon squeezy. Awesome. Yeah, let's go. Let's go.
Så kan man också göra. Jo, men jag tänker att jag vill ändå försöka göra det som de vill göra. Man kan ju bara köra. Jag flyttar på den, så rewindar jag den, så hoppar jag över, tar emot den. En massa såna grejer. Men jag bara, jag vill ändå försöka göra det de gör. Det är en annan shrine jag gjorde. Man ska göra som en krok och föra över någon boll. Till slut så gjorde jag bara på ett annat sätt. För jag kom inte på vad jag ska göra. Men jag måste ändå försöka. That's the thing, man. You gotta try it. Men alla lösningar är en bra lösning i slutändan. Så är det ju. Men det känns coolt att man lyckas hitta det de vill man göra, tycker jag. Det var inte så de ville jag ska göra. Nej, okej. Okay. Men jag måste ju försöka i alla fall. See you! My god! See you! Oh, vad gör han för magi? See you, my boy! Let's go! Yes. Sidon! Så Sion. Sidon! It's good to see you, my friend. Yeah! Oh, Sidon, let's go. Let's freaking go. Good times. Sion! Precis. Åh, det var alldeles för länge sedan. Jag har hört att du har försvunnit, så var jag jätteorolig. Åh, men vad är det som har hänt? Ja, Zelda och jag var under Hyrule. Va? Det är, vad kunde tro det? Åh, skyarna. Kan det här ha hänt på grund av det, tror vi? Jag ber om ursäkt. Det är mycket problem här med alla floating islands. Kan vara all sludge kommer ifrån. Jag har fått i uppdrag av Sora Historian att undersöka ruin fragments och grejer här på skyarna. Åh, det är mycket att kolla i. Du förstår, gamla vän. Det här stället var allt vatten för Sora's domain en gång i tiden. Därför måste jag använda min power för att manipulera vattnet, all sludge, för att rengöra det. Och det blir så smutsigt. Hur ska vi annars kunna överleva? Hej, Nyrell. Oh my god, Link. Hur ska vi lösa det här? Ja, kanske vi kan lösa det här. Kanske du kan gå och prata med våran historien. Ja, precis. Han har mycket kunskap. Han kanske kan lära dig. Han undersöker Toto Lake för stunden. Så gå till honom. Okej. Okay. Toto Lake, men det vet jag ju. Det är väl, det var väl typ här? Toto Lake. Jag vet inte, jag vet att det var här någonstans. Jag var faktiskt kollade runt där och så bara Toto. Jag fick ingen uppdrag från honom på det då. Det borde vara nära, tycker man ju, men... Åh, Toto. Toto Lake. Jag kanske fick ett uppdrag om det för sig. Men yield information... Ja, det är precis det jag vill att göra. Men Toto Lake. Lulu Lake. Måste vara nära och kolla då. Nej. Nej, då kommer det vara så där bara. South Lake, Delta Lake. Det borde ju vara nära, tycker man, i och med att de ska kolla det där, men jag tänker att varför är han, vad håller han på med? Ja. Får det var ingen annan här som ville säga någonting vart det ligger då. Åh, Rivan är jobbig igen. Jaha. Ja, hans enda dotter Dumma får ett ensam uppdrag och det är jag så orolig. Men hon är ju 60 år, så hallå. Hon är ju vuxen, kom igen. All right. Men du, kan inte du säga vart Toto Lake ligger? Hej! Hey, ja, vad undrar du över? Ja, precis. Han håller på att kolla fragmenter i er. Northwest from here. Okej, det var allt jag behövde. Tack. Nordväst härifrån. Alltså, är det långt upp, eller? Vet du vad här uppe jag tänkte det skulle vara? Jag fann att det var... Jag var kollade efter lite... Nej, men det får vi... Det måste ju vara så högt, det kanske inte vara. Nordväst. Wow.
Det är nordöst, det blir fel. Men vad då? Nordväst härifrån. Här uppe? Nej. Men oj, vad drygt. Okej. Okay. Vi går förbi det typ 3 gånger för basket. Toto Lake. Jag måste bara kolla på varenda lake. Bara, är ingen liten? För det är, han är där uppe. Det måste vara uppåt. Därifrån. Annoying. Det måste ju vara här. Hillside. Nej, här är för långt upp tror jag. Kanske letar efter fel grej. Kanske är jag uppe här någonstans. Så jag bara tänker att det är närmare till honom. Det ligger närmare förbaskat. Förbaskat. Toto Lake. Vi har... Du sa nordväst. Oh no. I can't find it. No. Det är ont att kolla på. No. Ah, det kanske är det här jag ska kolla på, eller? Jag kollar inte på de här... när det är typ grå... Ah, där. Jag tittade på vattnet bara. Kom igen! Hörrni, jag kollade efter vatten. Hallå. Hur ska jag kunna veta det? Att jag ska kolla efter det där. Sludge. Jag tror han var i lake. Så tänker jag att det måste vara en lake. Inte sludge. Så då skrek jag tiden. My bad. My bad. Jag ångrar ingenting. No. I wanted your eye. Okay. Så. Tack. Så kan det gå. Den vill jag ha. Jag vill ha nästa gång jag möter fler mer drakar. Då måste jag ha sådana ögon. Du pekade där. My bad. Jag ska titta på du pekade. Döm inte! Snälla, döm inte. Please. Please don't judge me. Oj. Hej, hej. Come on. När man lustar över kontrollen. Nej, men stopp och belägg. Ow! What? Ow! Okej, okay. Nu är jag arg. Är det du? Du, nej, oj. Au! Okej, okay. Vet du vad? Du får klara. Du får... Nu är du så här. Oh god! Bort med dig, jag åker inte med dig. Oh my god! Ah, de är fler! Nej, jag är rädd! Oh Jesus! Jag vill bara hitta Toto Lake. That's a little crazy! Ugh. Åh, det var fruktansvärt. Jag har inga heal-grejer. Kom igen. Vad har hänt med mina... Jag trodde jag hade massa heal-grejer en gång i tiden. Men ja, så får det bli. Hopp. Vart tar vi Toto då? Nej, det här är Toto Lake. Men vad heter snubben? Grabben. Där är han, säkert. Tjena. Ja, det är dottern. Hej. Okej, undersökning alltså. Men gissas. Jag tyckte inte hörde. Jag pratade för mig själv bara. Det är inte som det låter. Nej, jag håller på att undersöka saker här. Och, det gör det jobbigt för mig kan jag säga. Jag måste ju skydda honom trots allt. Mm-hmm. Jag ser öppningen där borta. Ja, det var jobbigt där. Det är ett läskigt ställe. Så, men vi måste kolla igenom. Det är vårt uppdrag. Jag vet då vår historier, det är hans specialitet, så han blev jätteexalterad och gick in där. Okej, okay. Han är där, tack, det var allt jag behövde veta. Ooh, lite splash fruit, very nice, kommer jag säkerligen behöva. Där är han ju, kompis.
Åh, oh, Jesus! Extraordinärt! Det här forna stenslabbarna är fantastisk. Om såra historia som vi kan läsa om. Men det verkar vara trasigt. Vattenbro, ja. Jag kan inte riktigt tyda vad det står. Och, ha, nej, men Link! Ja, jag ber om ursäkt, jag pratar för mig själv. Som väldigt många i den här världen gör. Jag har hittat ett historiskt monument. Eller ett monumentaliskt stort sak att hitta. Det här är fantastiskt. En Sora Stone Slate. Åh, så bra. Den är tyvärr trasig däremot. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag kan inte läsa. Åh, och tänk om alla de sista bitarna. Åh, okej. Okay. Mm-hmm. Kan det vara i vattnet? Nej. Kan jag fota den kanske? Det ser man säger. Ja, den är trasig så jag kan inte göra någonting. Sista biten måste vara här någonstans. Okej. Okay. Inte så att jag kan typ fota den och spåra. Nej. Okej, okay, då får vi kolla. Då är ju frågan om de har gått sönder i närheten. Där. Okej. Okay. Han bara, okej, okay, ja, okej, okay, måste vi ha lite sånt här, I get it. Yeah. All right. Let's go. Yeah. Tycker du om det då? Ja? Vad är det här? Jag kan inte tro mina ögon. Link, jag måste tacka dig. Gör det. Åh, fantastiskt. Nu kan jag läsa hur mycket jag vill. Stand upon the land of the skyfish. Skyfish. And behold its lofty view. Among the floating rocks you see, a droplet waits for you. Through this droplet shoot an arrow with a mark of a king. Do this task and you shall reveal the most wondrous thing. See the watery bridge's resting spot with your own two eyes, that which connected the Sora to the people of the skies. Åh, det här är fantastiskt. Åh, det berättar om en resa. Ja, det här mysteriet. Å andra sidan är också ett mysterie till. Väldigt svårt att komma på vad allt betyder så. Men det här, de nämner Marking of the King. Det kan vara bra att prata med Dorifant om det här. Han kommer tillbaka från... Om han nu kommer tillbaka från sin undersökning också. Okej. Okay. All right. Oh my god, Lama, thanks for follow. Very cool. Clues of the sky. Very cool. Vad då, så jag ska prata med... Okej. Okay. Men vart är han då? King Dorifant, är han i stan? Seed of the Sora. Okej. Okay. Just let you speak with King Dorifant about the mark. Ja, kanske Sidon också vet vart hans farsa är då. Så vi snackar med honom också. Får vi leta igen, det blir bra. Då får ni ha ångest när jag kollar på kartan och inte hittar någonting nu heller. Sån är jag. My bad. Men det är svårt då när man letar efter vatten. Ska vi se här. King Dorf. Eller får jag bara ner till stan också. Det går ju förstås. Men jag tänker att jag chansar på det här. Åh, vad fräscht. Hej. Ja. Åh, Link. Hur går det? Jaså, så stone slaten som han hittade. Gick, något som skrev på det. Floating rocks. Floating debris. Okej, okay, Mark of King. Ja, det här mysteriet är verkligen ett mysterie. Marking of King, vet du vad det är? Jag vet inte vad det är riktigt. Som Jaito ofta säger till mig så när jag är osäker ska jag prata med min pappa. Han är kung. Han är bra. Just det. Han håller på... Han stack för att undersöka det här gyttjan. Han kommer tillbaka snart. Kanske du kan kolla i tronrummet. Han har mycket saker där.
Okej. Okay. All right. All right. I tronrummet. All right. Då ska vi... Vi ska ditåt. Tronrummet, säger du? Vi får gå och kika där då. All right. Wow, jag får ganska långt upp ändå. Holy moly. Ja, varför teleportera sig när man kan flyga? Det tar mycket längre tid så. Det tar mycket längre tid. Yeah, let's go. Jag borde verkligen göra mer mat. Jag glömmer alltid bort det. Och det här statyn. Kan jag gå statyn? Jag går statyn nu. Jag måste bara hitta den. Vart är den här för att den här bak... Oops. Nej, här är den. Här är den. Hej! Hör du? Lägg av. Okej. Okay. Ta allt hjärtan här. I need them hearts. Allt gör så ont numera. Du får... Oh, jag råkade... Okej. Okay. Oops. Jag råkade använda den. Det var det jag ville göra ändå, trots allt. Då så. Det var en stage of the wheel. Men jag vill använda mina andra grejer. Jag hade glömt bort att jag hade 4 sådana också. Ja, vad roligt. All right. Vad skönt. Då slipper jag bära omkring på mer saker. Härligt. Bam, bada, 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 bam. Yeah. Epic. Lots of hearts. Tack, tack, tack. Yeah. Awesome. Jag vill ha en till, tack. Yes, tack. Bam, bada, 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 bam. Very nice. Thank you very much. Yeah. Är vi redo på en ny rad snart? Tror jag det. Åh! Jag håller med. All right. Kungen har problem! Oh, Jesus! Åh, nej, jag besegrades. All sludge, alltså. Wow! Jag måste gömma mig i det hemliga stället. Och det hemliga stället är... Men vad händer? Vi håller på att leka kungenleken. Precis. Ja, du kan inte alls vara. Stick härifrån. Du ska inte höra våra hemligheter. Nej. Men om jag smyger runt då? Va? Vad säger vi om det? Kan jag gå in här? Kan jag gå runt den här vägen? Jag smyger runt. De kastar bort mig. Jag fick inte vara inne. Okej, okay. Jag vill höra vart deras hemlighet är. Måste jag smyga eller? Listen, haha! Åh, jag misslyckades. Nej, hur ska det gå? Var ska du gå och gömma dig? Ja, vi gömmer oss på stället. Okej. Okay. All right. Hemliga stället som han gömmer sig. Vilket ställe är det? Vi har pratat faktiskt med King Dorfant om det en gång. Han sa The Pristine Sanctuary. Sanctuary. Pristine Sanctuary. Okej. Okay. Du menar... I guess it's a spot with clear water. Somewhere you can get your tummy clean and stuff. This day's most water, a yucky because of the sludge. Somewhere between Plymouth Mountain and the Domain. Okej. Okay. Ett hemlighet bakom vattenfall. Hur coolt är inte det? Okej. Okay. The secret entrance behind the waterfall with clear water. That sounds pretty amazing. Vänta här lite grann. Vi fick inte säga bättre för någon gång. Okej, det är ingen som lyssnar. Vilken tur. Okej. Okay. Plymouth Mountain. Vilken är det som är Plymouth Mountain? Där. Så något av de här vattenfallen då. Då kan man lika gärna fara hit och så kan man gå ner istället. Smart idé. Good idea. All right.
Roligt att Sora ger mig så mycket fetch quest. Det är jobbigt istället att klättra på. Åtminstone så regnar det inte här, så det är bra. Blir nervös när du skulle kolla på kartan igen. Oh, nej. Oh no, I'm too bad. Ja, men det är, så kan det gå. Så kan det gå. Jag menar inte, please. Vad roligt. Okej, okay, ja men då kollar vi alla vattenfallen då. Där var det inte. Den här då. Jag har inte tittat på det där, nej. Stopp. Oops. Au. Au. Au, okej, okay, det var inte här. Oh god. Oh no, everything hurts. Whoops, jag ska plocka upp den där. Ja, mamma! Nej, jag har inte tittat på de där grejerna. Okej. Okay. Det var också ingenting. My god. Upp. Ja, det såg annorlunda ut. Nämen. Discovery. Pristine Sanctum. Så här måste jag upp. Men jag kan väl bara upp här under. Det är inget problem. Yeah. Very nice. Mm. Hallå. Hållning. Ja, det är bra. Jag har kollning på min hållning. King Dorafant, vad håller du på med? Åh, det är Musu. Vad hela friden? Det är du. Det är Link för bövelen. Hur hittar du det här stället? Vad håller du på med? Det är ju hemligt. Snälla, chilla lite igen, Musu. Nej, Link är bra. Och han har fått sludge på sig, aj då. Kan du kasta lite sån där splash förut på honom då? Det var länge sedan vi talade. Jag har hört att du hade försvunnit. Hur kom du hit? Det var någon kid som pratade högt om ditt hemliga ställe. Asså. Jaha, ja, precis. Jag trodde det. Du, ditt fel att hon försvunnit, tror jag. Jag såg prinsessan själv faktiskt, och så hon har inte alls försvunnit. Ja, chilla Musu. Precis, han har ändå trots allt en vän till Sora efter allt han har gjort. Så någon måste förklara vad som har hänt egentligen. Det hände ju massa mystiska saker här, ändå efter Zelda var här, så någonting har ju hänt. Precis, och hon gjorde ju det här, och någonting... Ja, men vi såg ju ett minne, va, att det finns kopior, va, eller åtminstone en kopia, så det är inget bra. En puppet typ, eller ja, förmodligen förut i alla fall, whatever. Jaha, precis som prinsessan Zelda, de försvann utan något annat, utan att något spår. Nej, det här är inget bra. Jag förstår. Vi hittade en slab, det stod en Kings någonting. Ja, du redan pratade med honom, jasså. Marking of the King pratade han. Okej, ja men jag vet vad det är. The Marking of the King refererar till Sora's King's scale. En av mina scales, med andra ord. Jag har hört det kall... I have heard it called by the name you mentioned. Okej. Det kallas för det förut en gång i tiden. Men precis... totalt är scale för mig, vet jag. Det här är ingenting. Jag tar det slut, så det bara kommer hit igen. Okej. Okay. Tack. Efter allt som har hänt så har jag kommit på en grej. Det tog många år innan ett monster kunde få mig off guard. Precis. Kanske dags för mig att ge titeln The King till Sion trots allt. Kung Dorafant. Hej, tack så mycket.
Zelda har gått till the dark side. No! Hallå! Åh, oh, precis. Berätta till Sion om min situation och det här med King Scale. Berätta mer och allting. Kan jag få lite fler scales för övrigt? Kan jag få? Nej. Okej, så när jag ska använda dem för att skjuta en pil. I get it. Kan inte du ge mig mina gamla kläder? Oh, nej. Nej, okej. Okay. Jag ska kolla här bakom. Det här stället påminner jättemycket om i Ocarina of Time. När han sitter som... Den kungen där sitter på som en tron. Oh, hello. Wow. Här tänkte inte på att det var en grotta här på det sättet, men det är klart det är en grotta. Jag såg också ett isblock där, så det får jag bli av med. Nice. Ska vi... Kan vi ens skjuta på den där? Jag vet inte om det kommer påverka någonting. Vi prövar ändå. For skoj's skull. Nej. Ah, ja. Jag vill ju pröva åtminstone. Evil Zelda. Det kommer bli spännande om det kommer bli... Om vi möter en Evil Zelda vid något tillfälle. Wow, varför är det så blött hela tiden? Hörrni, nu... Jag kom inte upp. Det är synd om mig. Tackar! Det såg så himla speciellt ut det här, men... Oh! Okej. Okay. Det är verkligen... Okej. Okay. Men... Ja, men vi teleporterar oss till Sion bara. Yeah. Let's go. Very nice. Very cool. Så han blir nya kung. Ja, det visste jag. Han är ny prins i och för sig. Så det är inte så. Men att han blir det nu. Och sen så att jag inte... Jag prövar inte att kasta så här splash fruit på honom heller. Jag bara, ah, han klarar sig. Så jag tänker att det har väl de säkert prövat i sådana fall, så det är lugnt. Du, Sion. Sidon, jag vet inte. Åh, hittar du Zelda? Jag hittar din farsa. Va? Farsa? Han blir attackerad ett monster. Det var Zelda som gjorde... Vad betyder det här? Jag är rädd för att det enda jag kan göra nu är att ta min pappas ord. Och just tack för att du berättade det här. Ja... Precis. Det enda mysteriet just nu, det är Land of the Skyfish and the floating rock the shape of a droplet. Standing upon the Land of the Skyfish, there must be referring to the actual location of some sort. Landfish. Mm. Om vi kan hitta stället som kan heta Land of the Skyfish, kan det leda oss till en flytande dropp... En sten som är shape of a droplet. Okej. Okay. Okej. Så, oh. Okej. Okay. Nej, whatever. Så, Skyfish. Finns det, är det någon, undrar om det är en, om man måste gå igenom en jättestor guessing game nu, eller om det är någonting jätteuppenbart. I don't know. Men vi ska ta en snabb bensträckare för oss som är på live på twitch.tv/ledande. Och så ska jag avsluta YouTube-inspelningen, så ska vi fortsätta alldeles direkt. Och så ska vi se hur vi kan lösa det här mysteriet. Det blir spännande. Ni ska sitta på YouTube efteråt, för jag går in på twitch.tv/ledande ifall ni vill hänga live. Hej YouTube!